Hej! Nu finns det en ny tjänst för dig som jobbar med bostadsaffärer. Tambur. Man kan säga att Tambur är som en gemensam digital pärm där all information som behöver utbytas mellan bank och mäklare samlas kontinuerligt i säkert förvar. Det gör att både du eller dina mäklarassistenter slipper en massa onödiga telefonsamtal och mejl då båda ändar enkelt kan se vad som finns sparat i Tambur. UC har på uppdrag av bolånebankerna, FMF och Mäklarsamfundet tagit fram denna tjänsten för att göra ditt jobb smidigare och mer effektivt så att ni hinner med fler ärenden varje månad. Eftersom all information samlas på ett ställe kommer felkällor och oväntade problem att försvinna. Checklistan inför tillträde ser till att ingenting glöms bort. Det tror vi kommer göra både dig och dina kunder nöjda. Tjänsten finns redan på webben så att du kan använda den när du vill och var du vill. Och snart kommer de flesta mäklarsystemen också vara integrerade med Tambur. Vi har lagt stor vikt vid att systemet ska vara säkert. Tur då att UC är experter på säkerhet och har hanterat konfidentiell information i 40 år. Gå in på uc.se och se hur du får tillgång till Tambur.